Vi hälsar varandra till att fira högmässa i vår domkyrka denna den åttonde söndagen efter trefaldighet. Temat för dagens predikan är andlig klarsyn. Välkomna alla ni som är här och välkomna ni som följer oss via radion och tv-sändningen. TV-sändningen kommer att finnas på Karlstads pastorats hemsida och den sänds också av Glimt TV varje dag klockan 11 under veckan som kommer. Idag följer vi tredje årgångens texter och det finns på sidan 1492 i psalmboken. Idag skulle vi ha fått höra predikan av Kajsa Kvarned. Men hon är inte riktigt frisk och därför kommer Margareta Hagelberg att läsa från Kajsas manuskript. Kollekten idag är en församlingskollekt och den går till ungdomsbussen. Och jag läser ifrån kollektcirkuläret. Ungdomsbussen riktar in sig på att vara en trygg plats för ungdomar där de kan avnjuta en fika eller bara komma in och snacka lite med andra på bussen. Vår vanligaste stationering är på Stora torget i Karlstad. Men eftersom vi är mobila finns vi även på andra platser, till exempel Pridefestivalen, Puttiparken med mera. Under vårterminen 2020 provar vi att stå ute på lördagar från klockan 21 till senast 02 istället för fredagar. Varje gång vi befinner oss ute bjuder vi på kaffe, te, varm choklad, vatten, hembakta bullar och ett glatt humör. Vi finns också där för samtal. Vi har märkt att behovet ökar just för samtal och vi har tiden att lyssna. Ungdomsbussen är inne på sitt tionde år som förhoppningsvis kommer att firas fredagen. Som har firats fredagen den 5 juni. Förra året serverade vi 14 653 bullar. Ert bidrag gör det möjligt för bussen att fortsätta rulla. Tack på förhand. Kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Att vi firar mässa innebär att vi också har nattvard. På grund av rådande läge kommer vi att dela ut nattvard under en gestalt. Vi delar endast ut brödet. Våra oblater är glutenfria. Och vi påminner om att hålla avståndet mellan oss. Gör plats för en ängel emellan oss. Var och en, har ärkebiskopen uppmanat. Och låt oss be. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Och kyrkklockorna har redan börjat ringa för att lysa samman till vår högmässa. Thank you.
I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Det finns mitt i skogen en oväntad glänta som bara kan hittas av den som gått vilse. Ja, ni känner nog många igen Thomas Tranströmers dikt. Där, i den gläntan, letar sig solstrålar ned. Där är gräset grönt. Den omges av en skog som kväver sig själv. Även om vi strävar efter att följa den rätta vägen, så kan vi gå vilse. För att vi har gjort fel val själva. För att livet fört oss på avvägar. Eller utifrån kommande ej förutsedda händelser. Kanske inte ens möjliga att förutse. Sorg, ensamhet, arbetslöshet, sjukdom kan omge oss som en tät, mörk skog. I den tid vi nu lever kan mörkret förstärkas av distanseringen, av besöksförbud, av isolering. Ja, mycket är inte sig likt. Och vi kan längta efter den där gläntan. Men som sagt, det går inte att beskriva vägen till den. Kanske kan vi trots det mötas i en glänta där lite ljus, lite hopp silar ner över oss. Här i detta nu får vi tänka oss in i denna glänta. Och vi får tala till vår Gud och ropa till honom. Herre, förbarma dig över oss. Så låt oss be och bekänna. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Gud, som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Gud, tack för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige förälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss.
Kristus är mitt ibland oss. I hans namn vill vi be. O Gud, du som genom din ande upplyser våra hjärtan, led oss på vår väg genom livet så att vi alltid tänker och handlar rätt och lever efter din vilja. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Profeten Jeremia utmanade folket att omvända sig och förändra sitt sätt att leva. Och vi läser ifrån Jeremias 7:e kapitel, verserna 1-7. Detta ord kom till Jeremia från Herren. Ställ dig i porten till Herrens hus. Där ska du ropa ut detta budskap. Hör Herrens ord, alla från Juda som går in genom dessa portar för att tillbe Herren. Så säger Herren Sebaot, Israels Gud. Ändra era liv och era gärningar, så ska jag bo bland er på denna plats. Lita inte på lögner som, här är Herrens tempel, Herrens tempel, Herrens tempel. Men om ni verkligen ändrar ert liv och era gärningar, om ni handlar rätt mot varandra, om ni inte förtrycker invandraren, den faderlöse och änkan, inte låter oskyldigt blod flyta på denna plats och inte skadar er själva genom att följa andra gudar, då ska jag bo bland er på denna plats, i det land som jag gav åt era fäder från urminnes tid och för all framtid. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Och vi ska läsa dagens episteltext. Och den kommer ifrån Paulus stora undervisning om Kristi verk. Man kan säga den bok i Bibeln som lägger grunden till kyrkans verk och förkunnelse, nämligen Romarbrevet. Och Paulus, han talar här om att människan lider under köttet. Och nu diskuterar han i det kapitlet köttet kontra anden. Och vi läser ifrån Romarbrevets 8:e kapitel, verserna 14-17. Alla som leds av ande från Gud är Guds söner. Ni har inte fått en ande som gör er till slavar så att ni måste leva i fruktan igen. Ni har fått en ande som ger söners rätt så att vi kan ropa Abba, Fader. Anden själv vittnar tillsammans med vår ande om att vi är Guds barn. Men är vi barn, då är vi också arvingar. Guds arvingar och Kristi medarvingar, som vi delar hans lidande. Om vi delar hans lidande för att också få dela hans härlighet. Så lyder skriftens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
lyft så era hjärtan till Gud och hör dagens välsignelse som är Det är hämtat ur Matteus evangeliets 7:e kapitel. Jesus sa: gå in genom den trånga porten. Ty den port är vid och den väg är bred som leder till fördärvet. Och det är många som går in genom den. Men den port är trång och den väg är smal som leder till livet. Och det är få som finner den. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad var du, Kristus. Ja, så fick jag denna dag förtroendet att ge röst åt Kajsas tankar kring den här texten och kring temat andlig klarsyn. Jag hittade häromdagen ett par gamla glasögon efter en gammal släkting. Det är kanske från mitten av förra seklet och kanske tidigare. Jag provade dem och det måste jag säga att det inte gav någon klar syn. De är ju förstås inte heller anpassade efter mina synfel och heller inte progressiva. Nej, jag kan inte ens läsa med dem. Tider förändras. Glasögon förändras. Kunskapen förändras. Hur vi ser på världen förändras. Trons uttrycksformer förändras. Kyrkan förändras. Och en del är ändå sig likt. Och mycket annat olikt. Och vi kan bara leva i vår egen tid. Vad kan andlig klarsyn innebära i vår tid? Kanske inte fokus så mycket handlar om olika religioner, ritualer och religiösa uttrycksformer, men mer om vilka värden vi sätter högst i livet. Våra ideal. Vilka mål vi strävar mot. Ja, kort sagt, hur vi ser på vår omvärld. Vad är viktigt i livet? I denna tid då vi upplevt och upplever en pandemi. Vi lever ju fortfarande under den. Så tror jag vi är många som har fått anledning att tänka efter. Vad saknar vi? Vad kan vi inte vara utan? Några, vet jag, plågas av att inte kunnat leva i enlighet med viktiga mål i livet. Nämligen att finnas där för sina nära och kära. Att inte kunnat fungera som man brukar. Inom vård och omsorg. Där närhet och inte distans är vad som behövs.
Att då vara klarsynt i betydelsen omdöme, ja, det förväntas. Kunde något göras annorlunda? Jag tror att klarsynthet i betydelsen insikt är något vi mer och mer kommer att få lära oss. Att leva distanserad, isolerad, utan de vanliga möten, utan gudstjänster, vanor, det har gjort ensamheten än påtagligare för många. Att inte få träffa vänner och släktingar. Vi är ju inga isolerade öar. Vi behöver ju varandra. Att inte kunna utföra sitt arbete eller vara på plats eller ens ha sitt arbete kvar. Eller att omdisponera tid och plats för arbetet. För sättet att arbeta. Måste vi resa så mycket? Måste vi handla så mycket? Båda dessa tär på jordens resurser. Ett uppvaknande handlar ju också om klarsyn. Kanske finns det trots allt en del att omvärdera i denna tid. För långsiktigheten, också för någon annans skull. Vad värnar livet, naturen och mänskligheten på lång sikt? Att vara klarsynt kan också betyda att vara vis. Jag kan inte låta bli att nämna Greta. Hon uppmanar makten att lyssna på vetenskapen, på forskarna. Hon går sin egen väg, och den är smal, och porten är trång. Hon möter beundran för sitt mod, sin strävan att leva som hon lär. Men hon möter också mycket motstånd, som hon berättade om i sitt sommarprat. Hon pekar på en viktig sak, klimatet. Det finns sådant vi kan förändra, men det är obekvämt. I texten från Gamla testamentet, där profeten Jeremia talar, där hör vi uppmaningen till Israels folk att ändra sina liv och gärningar. En återkommande uppmaning att inte förtrycka invandraren, den faderlöse, änkan, ja, det vill säga det utsatta på den tiden. Vad innebär den utmaningen för oss? Vilka är vår tids utsatta? Hur kan vi påverka? Vad kan vi göra? Det har ju också blivit så tydligt under denna pandemi. Utsattheten har blivit synligare. Ja, det är något vi behöver ta tag i. Den finns också i vårt samhälle. Det finns vissa grupper som är mer utsatta än andra. Däribland så finns våra invandrare, våra utsatta barn och våra äldre. Ingen kan göra allt, men alla kan göra något. Det har ni hört förut. Ingen kan göra allt, men alla kan göra något. Vad är din väg?
På vilket sätt kan du och jag svara upp mot Jesu uppmaning? För några år sedan var det populärt med ett armband som det stod WWJD på. Bokstäverna står för What would Jesus do? Vad skulle Jesus göra? Ja, det kan vara en bra fråga att ställa sig. Och vi är inte ensamma. Före oss har många vandrat samma väg i tro och hopp. Så står det i en psalmvers som vi strax ska sjunga. Och den börjar: vi är inte här förgäves. Vi kom inte hit utan själ. Den som söker finner vägen. Vägen för en vilsen själ. Jag och många fler har bett med den heliga Birgittas ord: visa mig, Herre, din väg och gör mig villig att vandra den. Vi behöver finna vägen, men också bli villiga att vandra den. Som Paulus skriver i Romarbrevet så är det inte bara lätt. Birgittas bön den fortsätter: vådligt är att dröja och farligt att gå vidare. Birgitta, heliga Birgitta, hon var en visionär. Hon gav sig ut på en vådlig färd. Hon var upprörd över den rådande samhällsordningen och mot kyrkans förfall. Och hon ville förändra och gav sig så av till Rom för att träffa påven. En annan visionär, mer nutida person som bars av sin kallelse, var Dag Hammarskjöld. Många av er kanske har och också minns boken Vägmärken, som utgavs efter hans död. Jag tror till och med den hittades först efter hans död, i början av 60-talet. Och den är en slags dagbok där han skrivit ned tankar i sin brottning med sig själv och med Gud. Och som han själv uttrycker det: trött och ensam. Trött så sinnet värker. Nedför hällarna silar smältvattnet. Fingrarna är stumma, knäna skälver. Det är nu du inte får släppa. Andras väg har rastplatser i solen där det mötas. Men detta är din väg, och det är nu som du inte får svika. Gråt om du kan. Gråt, men klaga inte. Vägen valde dig, och du ska tacka. Dag Hammarskjöld bars av en övertygelse att han hade en uppgift att vara trogen även när vägen var smal och svår att gå. När porten var trång. Han hade framgång men mötte också motstånd i sin roll som generalsekreterare för FN. Det finns misstankar om att hans plan sköts ned avsiktligt för att röja honom i vägen. Han insåg vikten av att hitta det inre livet. Den längsta resan är resan inåt. Den längsta resan är resan inåt, skriver han. Han skapade ett rum i FN-skrapan, ett meditationsrum. Och vid invigningen sa han bland annat följande: vi bär alla inom oss ett centrum av stillhet, omgivet av tystnad. Vi bär alla inom oss ett centrum av stillhet,
omgivet av tystnad. Ja, det finns många tänkvärda ord om honom. Idag stannar jag inför dessa. Vägen valde dig och du ska följa. Samt ordet om det centrum vi har inom oss. Och jag tänker mig lite som gläntan. Ingen kan göra allt, men alla kan göra något. Och du måste få finna din väg. Eller vägen finna dig. Livet är en pilgrimsvandring på olika vägar. Ibland oländiga. Ibland härliga. Ibland i ensamhet. Ibland i gemenskap. Vi är inte här förgäves. Trägen vinner levnadslust. Jesus vandrar mitt ibland oss, ger oss mod och ger oss tröst. Om du som sitter här i kyrkbänken eller hemma tänker, vad kan jag göra? Vad kan jag orka? Nej, kanske ingen romresa som Birgitta. Kanske inga stora uppdrag. Men allt vi kan göra, var och en, stort som smått, har betydelse. Du kan be. Du kan tända ett ljus som påminnelse om Guds närvaro. Du kan be för dig själv, för kyrkan i världen, för någon som du just nu tänker på och behöver din bön och dina tankar, för din församling och för dina medmänniskor. Be för livet, naturen och människorna och vår framtid. Må din väg gå dig till mötes, och må vinden vara din vän, och må solen värma din kind, och må regnet vattna själens jord. Och tills vi ses igen, må Gud hålla dig i sin hand. Amen. Tillsammans ska vi nog stå upp och bekänna vår kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heligas samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Har vi några meddelanden? Vi ska sjunga tillsammans 794. Men jag bara fick en hint om just nu att puffa särskilt för kollekten. Det är vår ungdomsbuss som Carl Gustav talade om, så jag ska inte upprepa det. Men den är så viktig. De gör ett jättegott jobb. Och det är mängder med ungdomar som både behöver den och besöker den. Så vi vädjar varmt om den. Nu sjunger vi tillsammans 794.
Vi ber vår förbön. Helige Gud, vi ber om vägledning och ditt ljus för oss själva och hela din mänsklighet. Tack för att du hör vår bön och möter oss i kärlek. Låt oss be om klarsyn för världens ledare. Vishetens Gud, led alla som har inflytande över världens framtid. Ge uthållighet och mod att kämpa för det goda. Tack för att du hör vår bön och möter oss i kärlek. Låt oss be om klarsyn för kyrkan och dess ledare. Gud, led och bevara din kyrka i denna förändringens tid som vi upplever nu. Kom med din helige andes kraft och vägledning. Och vi ber med Borgobönen. Vi ber för Church of England, Diocese of Bristol, Bishop Vivian Fall, Bishop Lee Rayfield. Vi ber för Evangelical Lutheran Church of Finland, Diocese of Helsinki, Bishop Timo Lajasalo. Tack för att du hör vår bön och möter oss i kärlek. Ge klarsynthet till de som har uppgiften att styra och fatta viktiga beslut i vårt samhälle. Idag ber vi särskilt för alla barn, alla ungdomar. Led dem i din sanning, på din väg. Alla som lider under psykisk terror och misshandel i sina hem. Ge oss mod att våga se och hjälpa dem som far illa. Tack Gud för att du hör vår bön och möter oss i kärlek. Visa oss din väg, o Herre. Och lär oss att förstå och inse att det är i din kärlek som vi lever, rör oss och är till. I ditt ljus ser vi ljus. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem som i vår församling som genom döden tagits från oss och som vi nämner vid namn. Tommy Claes Göran Bofelt, som avled i en ålder av 73 år, 4 månader och 6 dagar. Ann Rose Signe Gerd Wiström, i en ålder av 84 år, 2 månader och 27 dagar. Francisco José Alvarez, 76 år, 4 månader och 11 dagar. Claes Åke Nilsson, 84 år, 8 månader och 7 dagar. Barbro Eva Charlotte Larsson, 67 år, 4 månader och 2 dagar. Och Ingrid Margareta Nilsson, 83 år, 2 månader och 10 dagar. Herre, omslut dem på alla sidor och håll dem i din hand. Det ber vi. Och vi ber också för alla som sörjer
Omslut dem med din tröst och låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Dig, vår Gud, för att du ger oss vishet så att vi kan leva efter dina bud och bära god frukt i våra liv. I Jesu Kristi namn. Amen. Amen. Gud. Vi har
tack till Gud strömma fram. Ja, sannerligen du ensam är värd vårt lov, allsmäktige Fader, helige Gud. Dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han är det levande brödet som kommit ned från himmelen för att ge världen liv. Den som kommer till honom skall aldrig hungra, och den som tror på honom skall aldrig någonsin törsta. Därför vill vi vid dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. O Gud, i Kristus går du från tomhet och död och gör det omöjliga möjligt. Ge oss liv så som du gav honom livet. Räck oss i detta bröd och vin din välsignelse och kärlek. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi, till dess du kommer åter i härlighet. Gud, din kärlek bär allt. Sänd din ande till oss och till brödet och vinet. Kom och gör världen hel. Din är all ära och härlighet i evighet. Amen. Vi ber tillsammans. Vår Fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag
det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Ni får väl kanske vinka till varann i bänkarna på avstånd lite så. Kom, nu är allt tillrätt. Jesus säger, jag är med er alla dagar in till tidens slut.
så har vi tagit emot Herren Jesus Kristus och han bevarar oss till evigt liv. Amen. Tack för dina gåvor, din kärlek, din förlåtelse och din närhet. Tack för att vi får gå från denna nattvard med din son i våra hjärtan. Hjälp oss att bära hans kärlek vidare. Din är makten och äran i evighet. Amen. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Ja, kära alla ni här i kyrkan och kära ni där hemma som har följt gudstjänsten. Så får vi gå i Herrens frid och tjäna honom med glädje. Mm.